är medlem i Pantraren sen inte allt för långt tillbaka. Så. Och jag har några ord jag vill framföra. Som en människa som ligger med i människan från hjärtat och skriver. Jag tror att de här tankarna och känslorna är något som vi alla kan känna igen oss i. Det är en dikt så att ni är med på det nu. Håll i er. Jag börjar. Jag är förbannad. Jag är förbannad, frustrerad och irriterad. Jag är förbannad, frustrerad och ledsen. Jag är ledsen och jag rår inte över min känsla, men den är sann. Den är så sann att det bekräftas av mina tårar som slår ner mot mitt bröst och korsar varandra, som för att finna tröst. Men vad ska tröst känna till om den ej råder bot eller släcker elden, om man säger så? Jag är ledsen. Jag rår inte över denna världen, men den är sann. Den är så sann. Den är så sann så att det bekräftas av människor som ständigt dödar varandra. Som en mor som söker tröst. Men vad ska du känna till? Om den är under bo eller tar slut på dödande. Om man så vill säga. Jag är förbannad. Jag rår inte över lagen. Men den är sann. Den är så sann att den bekräftas av alla partier. Som låter oss döda. Som bekräftar alla politiker som låter oss ta död på varandra. Som för att ge sig själva en röst. Men vad ska en röst till känna till? När vi alla ändå gör som vi vill. Fast när folket har satt det till. Jag är förbannad. Jag rår inte över media. Men folk tror att den skriften är sann. De tar dem på orden. Och de bekräftas av morden som medias skrifter har ljugit fram. Jag är förbannad. Jag rår inte över media. Men den skriften är sann. Nej, förlåt. Jag rår inte över media. Men folk tror att den skriften är sann. Så till den milda grad att människor är beredda att ta livet av varandra för något som media har ljugit fram. Och minst, skriften är en lögn. Men det är ingen tröst för en mors absoluta förlust. Och vad ska allt detta känna till när inte ens media vill ta ansvar och råda bot eller gottgöra för sina misstag, om man så vill säga. Jag är irriterad, förbannad och ledsen. Jag rår inte över min känsla, men den är sann. Den är så sann att den bekräftas av människors okunskap, nonchalans, respektlöshet gentemot varandra. Den är så sann att samhället ser på när våra barn dör en efter en, efter varandra. Och som för att finna tröst vänder vi oss till våra medmänniskor. Men vad ska ni känna till när allt de gör är att stå still? Och bidra till morgon, så att säga. Tack för mig.